Ja, nu är jag på väg ut till Leo, en kille som började sitt motorintresse vid 6-årsåldern. Och då var det mest krossar och fyrhjulingar som var ett brinnande intresse. Men 6 år senare så öppnades dörren upp för just A-traktorer och bilar. Han kör en Volvo Duett. Han ville inte vara som alla andra och köra lite modernare, utan han ville ha det här lite äldre. Så det blev en Volvo Duett som vi också i den äldre kategorin kallar för äkta EPA. Det var väl typ i 12-årsåldern. Då hittade jag det på några utställningar, så då fastnade jag för det. Det är oftast där liksom som man fångar upp traktorerna i din ålder, tror jag. Jo, det tror jag också. Var det svårt att få tag på hösten sen när du bestämde dig för att du ville ha en Duett? Ja, det var lite svårare. Jag försöka hitta någon som var mindre objekt att fixa. Vad är det som utmärker den här bak då, tycker du? Det är väl flaket och lyserna och skärmar. Det tycker jag är ganska mycket syns på. Vad är det du hade gjort någonting med bakaxeln, berättade du? Jo, jag bytte utväxling på den så att den blev laglig. Det var fel utväxling så att den varvade för lite. En B20 med extraktor och Weber. Har det varit att pilla någonting här också, eller? Ja, det är väl att fixat med batteri och ström och säkringar. Hur viktigt tycker du att det är liksom, att det ska se stilrent och fräscht ut i ett motorutrymme då? Jag tycker det är ganska viktigt. Det ska inte vara fult när man öppnar upp. Men ändå att man vill behålla kanske originaltouchen, eller? Ja. Finns det några planer på att du ska ställa ut den här framöver när coronan har passerat? Jo, tanken var så. Och då antar jag att du kommer hota till lite extra här inne? Jo, jag tänkte flaka lite grann och piffa upp den. Men just att du fick intresse för de här duetterna, det är också ganska ovanligt. För de flesta kör ju lite modernare bilar idag. Jo, men jag tyckte om gammalt stuk. Jag tyckte det var självklart att ha duett. Vad är det som du är mest nöjd över den då? Det tror jag är stereo och lack. Stereo är viktigt i de här? Jo, det är ganska skönt att ha något att lyssna på i 30. Just den här gul lacken då, den gör sig väldigt bra en solig dag som idag till exempel. Jo, den flashar ganska bra. Har den fått någon namn den här traktorn? Jag brukar kalla den Dutt. Men här inne hade du liksom ändrat dem mest, kan man säga. Ja, jag har satt in LED-belysning och poppers och allt sånt där. Det är lite så här, lite ett rått stuk inuti den. Jo. Jag tänkte på växelspaksknoppen och på kedjorna och ratten här. Det är lite hårdrock. Jo, det var tanken. Antar att det är det du spelar också, eller? Det mestadels. Det är 2 åttor. Spelar på rätt bra. Jag har satt in de här så att jag kan stänga av alla lysen fall om det skulle behövas. Jag satte in en stereo. Jag satte in belysning och instrumentering. Jag satte in mattor och klätt dörrsidor och allt sånt där. Jag satte in en lång växelspak med dödskallig knopp. Tyckte det var fränt. Satte in ratten som är en kedja så att det blir lite stuk. Den är inte så stor, men det är ganska behagligt att köra med den. Så länge det inte är stora rattutslag? Ja, det kan vara lite jobbigt. Jag har för mycket tumme upp för den. Folk gillar den. De brukar komma och berömma mig när jag står tankar. Vad säger du då? Jag brukar bara tacka. De brukar fråga vad jag har gjort med den. Precis som jag. Jo. Bak till här så är den ju väldigt annorlunda. Man är van att se en duett. Jo, det är skärmar som är formade efter flak och hytt. Och sen andra baklysen. Skeva 39. Och här har vi soppan. Jo. Så här får man hålla upp när man ska tanka. Hur mycket rymmer är tanken då? Runt 30 liter. Hur långt kör du på där då? Ingen aning, tillräckligt. Du har aldrig kört soppa torsk? Jo, det har hänt några gånger. Hur upplever du när bilarna hela tiden trycker på där bakom och vill komma om? Det är lite drygt på vissa ställen.
Särskilt när de inte bör köra om när det är mycket trafik. Men det är bara att låta dem göra det. Upplever du att de ser det som ett störningsmoment? Ja, ibland. På större vägar. Berättar du någonting om dörrhandtagen här också? Jo, jag ska ta bort dörrhandtagen så att det blir lättare att få stuk på den. Fälgarna här, de ser ut att vara liksom likadan men ändå typ inte. Jo, de är väl likadan förutom att de är breddade inåt bak. Ja, de är ju förändrade, men ska du behålla va? Jo, ska sätta på ett par andra sen så att jag har två olika. Eller kanske lackar de i någon annan färg eller? Ja, det blir väl att kranlacka dem. Hur mycket tittar man liksom på att kunna förändra och liksom sätta sin egen prägel så här på sin A-traktor? Det är väl ganska mycket för att få den som man vill ha den. Som man inte har den som den andra hade. Grejer som man inte kan köpa kan man ju även customisera själv. Är det någonting sånt du funderar på att göra? Jo, jag funderar på att bygga egen kedjeväxelspak och sådana grejer. Bygga nytt trälock så att det ser bättre ut. Ja, du har ju lite pussel i vintern här att göra. Jo, men det är det som är tanken. Bakdelen tycker jag är extremt bra. Den är ganska bred ut. Vilken är din inspirationskälla då, där du liksom ser idéer? Är det just utställningar och så? Ja, mycket av rodd och kasten tar jag idéer om. Och du vet vad registreringsskylten betyder på engelska va? Jo. Hade han varit orange lackad hade det varit verkligen klockrent. Jo. Här framme är det också gult. Jo, det sitter gula lykter. Med glimmersky. Du hade någon plan för taket här då? Jo, det ska flakas så att det blir mer glitter. Vad ska du köra i någon samma färg eller ska du försöka bryta av det? Ska väl försöka bryta av det. Finns det något mer tillbehör till just duetten att få tag på nu? Nej, inte vad jag vet. Du har inte spånat runt så mycket kanske heller? Nej, just nu har det varit att få den laglig och få igång den. Hur skulle du säga att din liksom, kamratskapskrets förändrades då när du började köra A-traktor? Har du liksom blivit som de flesta andra att du kom, träffa helt nya kompisar? Jo, det blir att träffa många nya. Men det är också extremt trevligt folk inom bilkultur. Har ni moppebilar med där också? Någon enstaka. Men extremt lite. De flesta kör ju okap eller kapat. Det är en äkta epa det här, så att det är ganska kul att det finns två till i stan, vad jag vet. Nästa sommar då, siktar ni på att kanske ta er väg på någon längre sträcka då, eller? Jo, det blir jag åka ner över, om det inte finns några bilträffar här uppe. Ja, då är ju motorveckan och wheels. Jo, de satsar jag på mest. Man kan säga att du ser fram emot vintern med andra ord för att kunna fixa till den där sista. Jo, det ser jag extremt mycket fram emot. We'll be right back.